Då har det kommit fram till prisutdelning Next Generation Cup 2016. Nu kommer det ta lite tid för vi har många pokaler som ska delas ut. Och som prisutdelare hälsar jag Sveriges Davis Cup-kapten Fidde Rosengren. Välkommen in! Fidde, välkommen till Båstad. Du har varit här en vecka, vet jag. Next Generation Cup, på din tid Kalle Anka Cup. Vad är det för minnen? Ja, det största minnet är att jag aldrig kom hit till Båstad. Det var inte tillräckligt bra i tennis. Fick stryk hemma i distriktet. Jag måste säga att vi hade ett tufft distrikt faktiskt, men nej, tyvärr. Men att vara här, vad säger du till de här deltagarna? De har kämpat stenhårt här, 96 till antalet under den här veckan. Ja, de är ju här av en anledning. Det är ju att de är så pass bra så de har kvalificerat sig här. Och det viktigaste för dem att tänka när de går vidare härifrån, det är ju att tänk inte för mycket på förlusterna, utan lämna dem bakom er. Det är det absolut viktigaste när ni reser härifrån. För det enda vi vet när vi spelar tennis, det är att vi vinner och förlorar. Det är 100% att vi kommer göra det framöver. Det är en som kan vinna en vanlig tävling och de andra har förlorat någon gång. Första omgång, andra omgång, semi eller final. Så är det varje vecka för de stora proffsen också. Så tänk på det. Traggla inte förlusterna och titta inte i backspegeln, utan gå vidare. Njut av segrarna istället. Det är jätteviktigt. Kloka råd från Fidde. Apropå de stora pojkarna så vet jag att du har tillbringat lite tid på stadion och det är ett par intressanta veckor. Hur ser det ut här för laget framöver? Ja, för det första är det ju fantastiskt kul att vi har fått en challenge i Sverige. Det är oerhört viktigt. Vi har en inomhus i Jönköping och en här i Båstad då. Och det är så att de har ändrat reglerna på de här ATP:s 250-tävlingar. De har dragit ner kvalet till 16 personer istället för 32, så att få sig de här challenge-tävlingarna är oerhört viktigt. Och du kommer vara här i två veckor, för sen så följer ju Swedish Open efter det. Vad har du för förväntningar på de svenska killarna? Det är som alltid när vi får vara med på lite högre nivåer, det är att de ska våga gå in och ta för sig. Att de slår underifrån och våga helt enkelt. De behöver inte gå in och känna någon press överhuvudtaget, utan att få ut och se att de steppa upp och ta chansen att de får spela på de stora arenorna. Inte vara rädda, utan spela på vinna och inte få olika förluster. Ja, då ska vi se, Fidde. Förhoppningsvis så kommer någon av de spelarna som har varit här den här veckan att få ingå i din gäng om några år. Så att det är bra att få skifta bekantskap med de här framme. Okej, då börjar vi prisutdelningen och vi börjar med mixsinglarna. Vi börjar med 11-åringarna på andra plats från väst. Lilla Edes tennisklubb, Karlstad tennisklubb. Ida Kabinczyk och Max Dahlin! Här kommer pokaler. Jag slutar Fidde. Och så medaljerna. Och så tar vi fram segrarna. Lillås tennisklubb, Strängnäs tennisklubb, Regionus. De heter Stina Larsson, David Åberg. Sådär, och så kommer fotografen fram här också, ska det förevigas. Det här är stort, njut av stunden. Sådär, en applåd, våra mixpristagare i 11-årsklassen. Då får ni kliva ner. Ja just det, vi glömmer en jätteviktig grej, gå upp igen. Det här gör vi varje år. Det är så att vinnarna måste ge varandra en kram. Det behöver inte vara en jättestor kram, men en liten sån här. Kan vi tänka oss det? Kan vi det? Om publiken helt. Ah! Där har vi den! Sådär ja! Då får ni gå ner.
så kan ni få lämna plats till 13-åringarna. Och då tar vi fram andra pristagarna. De kommer från IS Göta Tennisklubb, Helsingborgs Tennisklubb, Region Syd. Vi välkomnar Louise Vikander och Adam Granat. Det intressanta med det här laget är att de även går i samma klass till vardags. Jag tror aldrig vi har haft det någonsin i tävlingen. Då ska vi se. Har vi lite styr? Då ska vi se här. Vi... Det är så många medaljer här så det är inte så lätt att hålla reda på dem. Vi återkommer, ni kommer få det också. Vi tar fram vinnarna så länge. Från Region Mitt, Västerås, Frinas Tennisklubb, Borlänge Tennisklubb, Semir Raffa, Allan Kryger, Hågström. Nu, det här har vi heller aldrig varit utanför. Absolut, Fidde. Där, och där har vi kramen. Och så kommer det faktiskt en medalj här också. Och titta. Medaljregnet fortsätter. Och så fotografen där också. Sådär. Då tackar vi pristagarna Mix dubbel 13. Vi tar den äldsta klassen. Andra pristagarna kommer från Stockholm, Enskede och Näsby Park. Vi välkomnar Sara Dahlström, Gustav Ström. Och vinnarna från samma klubb, Örebro Tennisklubb, från Tennisös. Vi välkomnar Olivia Malm, Viktor Arsson. Här har vi pokalerna. Medaljerna. Och då återstår det bara ett foto innan det är dags för kramen. Och nu ska vi se. Det brukar gå lättare i 15-årsklassen. Kan vi få se på en liten kram? Jajamän, jajamän. Tackar vi så mycket. Så ska vi gå över till singelspelet och då vill jag att segraren i varje klass går bort här till Tove efter vi har delat ut pokaler och medaljer. Vi börjar med pojkarna, pojksingel 11. Femte platsen går till Fairplay Tennisklubb Tennis Syd. Han heter Filip Slavkovic! Platsen till Väst Allingsås Tennisklubb. Han heter Benjamin Hermansson. Och då går vi upp på prispallen. Och vi välkomnar tredjepristagaren som kommer från Ullevi Tennisklubb, Tennis Göteborg, Arvid Hallgren! Och andra pristagaren, en välspelad final, från Salk, Stockholm, Noah Forsstedt-Dinell! Thank you.
Och den första guldmedaljen i singelklasserna landar i Göteborg, Ullevi Tennisklubb. En jätteapplåd för Måns Rennmark! Och där, precis som Fidde sa, man måste ju som segrare höja pris eller pokalen så där högt upp i skyn så man verkligen ser den. Och där kommer också ett pris. Jag vet att den innehåller bland annat en autograf med Elias Ymer utav Tove också. Så där. Perfekt. Måns, då får du gå ner och ställa dig bland tjejerna där och så tackar vi alla pristagare. Flickorna, flicksingel 11, femte platsen, hamnar i Syd Fair Play Tennis Club, Filippa Knesevic! Fjärde platsen. Gotia Tennis, Göteborg, välkomna Amina Kadic! Tredje platsen till Smedslättens tennisklubb från Stockholm, Lisen Rinnman! Så klättrar vi upp, runner-up, alltså andra platsen, hamnar i Lillås tennisklubb. Tennisös, hon heter Stina Larsson! Och platsen högst upp på prispallen hamnar i Trollbäcken, Stockholm. Hon heter Jun Björk! Kommer den stora pokalen, medaljen. Och så en autograf bland annat från Elias Ymer. Nu ska vi ta fram fotograf. Får ni tajta till er lite grann? Ser ni glada ut nu tjejer? Herregud vad kul med medaljer och pokaler. Supertjusigt, jättebra. Jun, du går ner här till Tove och vi tackar de andra med en stor applåd. Då var det dags för pojkar igen. 13-årsklassen, femte platsen, Alingsås Tennis Club, han heter Henrik Blarelius. Platsen till Salk, Stockholm, Aslan Temirano! Tredje platsen, också i Stockholm, Danny Stenersklubb, Mikael Minassian! Fidde, han bara kunde det här med pokalerna nu. Och så medaljen. Årets andra pristagare kommer från Höllviken, Syd, Adrian Lidikens!
vinnaren från Åkersberga utanför Stockholm. Han heter Isak Strömberg! Där kommer priserna fram och så skickar vi fram Bengt också. Isak får höja pokalen där. Ser lite extra glad ut idag. Där var vi klara. En stor applåd Isak. Lämna ner bland de andra första pristagarna. Och vi är klart för flicksingel 13. Femte platsen till Uppsala Tennisklubb mitt. Julia Lundqvist! Fjärde pristagaren kommer från Sollentuna, Stockholm. Hon heter Johanna Ström! Tredje priset till en tjej som faktiskt vann 11-årsklassen förra året. Från IS Göta Syd, Johanna Bernholm! Och årets tvåa från Tabergsdalen utanför Jönköping Syd, hon heter Klara Millisevic! Och årets vinnare, flicksingel 13, från IS Göta Syd, Louise Vikander! Sådär, upp sådär, jag ordentligt upp med pokalen. Tar vi fram Bengt för att fördeliga detta minne. Sådär, en stor applåd, pristagarna, Louise ner här. Så har vi två klasser kvar, de äldsta. Vi börjar med pojkarna, femte platsen. Från Österparks tennisklubb, Stockholm, Gustav Ström! Fjärdeplatsen, Örebro tennisklubb, Öss. Vi välkomnar Viktor Arson! Viktor fick se sig besegrad av en kille från Smålandstenar från Syd som kommer tre år. Han heter Hugo Regner. Och andra platsen, Kils tennisklubb i väst. En stor applåd för Rickard Råd! Och årets vinnare som har väntat på det här sedan han var med här som 11-åring. Han kommer från Falkenberg, Syd, Kevin Schauer!
Nu har vi inte många pokaler kvar där borta och Fidde försöker faktiskt sno en pokalen för att ha fått en sån där själv någon gång här. Men vi har koll på dem och vi börjar med femte platsen. Flicksingel 15, Fairplay Tennis Club Seed, Olivia Peso! Fjärde platsen till Salk, Stockholm, Sara Salimir! Och första platsen på prispallen, alltså på tredje plats, Enskede Lågtennisklubb, Stockholm, hon heter Sara Dahlström! Plats från Örebro, från oss, vi välkomnar Olivia Malm! Och vinnaren, en tjej som verkar trivas på Båstadgruset i år. Hon vann som 11-åring och vann som 13-åring. Och vinner som 15-åring heter Kajsa Hedman! Så där, då låter vi faktiskt Kajsa stå kvar där och så tar vi fram de andra ettorna. Där. Och så ska vi arrangera den klassiska vinnarbilden. Så där, och så sätter vi på. Som traditionen påbjuder Queen. We are the champions. Och med detta så tackar vi för oss i år. 5000 var det från början. 96 har varit här den här veckan och gjort upp om de ädlaste och finaste medaljerna. Tack så mycket. Lycka till och ha en härlig tennissommar.